Jag har tränat sedan jag var 6 år, så man kan säga att kampsport är en stor del av mitt liv. Hussein, superkompetent och jättemeriterad. Otroligt bra fighter. Knepigt motståndare, vem är den möter? Och även om de tror att de vet hur det kommer att kännas, så blir det jäkligt jobbigt. Jag har tävlat i 18 år, ligger hittills på 69 matcher med 63 vinster. Sista 2 år har fått extremt bra händer, väldigt, väldigt bra boxning. Jag har skött mitt jobb inför den här matchen och jag hoppas att Thiago Mendes gjort detsamma för den femte smällen. Om inte folk har sett honom förut så lär de upptäcka honom nu.